vad heter det? Skärhamn. Skärhamn. Ja, vi har fått böter. Rimmar vart på polishuset och överklagat eller skickat in några lappar någonting. Fett kul. Och nu är han och pissar och sen så ska vi ut på vägen. Typ. Ja, jag har lekt med Marcus katt. Fett kul. Ja, och nu så triggar vi för gigget och så blir donken på vägen. That's for now. Yeah, catch you later. We're on our way! We're on our way! And Rainbow's honking the horn! Honk, honk! Honka, honka! Hold on, the door's gone. Honka, honka, honka. What's up? Very mörkt här. Ja, vet du. Det är mörkt här. Vad är det? Okej, nu är vi då på väg en liten bit. Var fan är vi någonstans? Stenungsund! 5,5 mil från... I Stenungsund kommer... 5,5 mil är det då. Det är det då. Det är han som sa. Nej! Fan, vi blir... Ah, fire what the burn. Ja, ja, ja. Take it to the Matthews Bridge. Are you ready? Där ska du gå bil. Nu är vi på donken. Vi ska in på donken. Visst är ni sunt? Ja, jag är sunt. Lite här förut. Nej, vi tar leken. Vilket vacker färre. Jag kan ingenting under nu. Håll in. Ja, håll ner! Vi var i Sverige. Jag har mjukat upp den. Känner lite bombar här bakom. Nu har vi varit på donken. Jag har köpt milkshake. Fett nice. Och Mark har köpt cheeseburger. Gubbar, ni är väldigt pratglada. Ja, maten full med mörk. I'm blind. You're stupid. Vad är det för någonting? Vi är inte vana att se sådana här vid trolligt bord. Stor byggnad. Det är nice. Är det vår bil? Kolla, kolla in där. Kolla in där. Det är vår bil. Jag vet inte. Ja, vi har motorhuven öppen. Varför har vi motorhuven öppen? Det var vår bil. Var det vår bil? Ja. Det var det. Jaha! Say goodbye. Det är som att jag gjorde när vi åkte från M15 också. Vi får gå upp den helt nu då. Det finns borde kunna få spåk där. Who cares? Vi kan inte åka upp en motor, du fattar det. Vad är det? Ja, håller på. Hur många krävs det för att öppna en motor? Svar. Vad ska jag? Jag vet inte ens om de klarar den. Jävla pundon. Så här ser det lätt. En krävs. En krävs. Men det är det. Jag tänkte att öppna utan lampor där inne. Vill du kvitto köpa, varsågod. Hur många rika personer krävs det för att byta en glödlampa? Ingen, för de kan hyra någon som gör det åt dem. Jag vet. Vad sa du för skämt? Det säger jag inte, det får du höra på video. Jag vet. Akta bildgänger emot. Jävlar, vilken bro. Jävlar! Du har tittat tillbaka! Du blickar inte en filen! Filen!
bred last. Den har Marcus mamma på sig. Nej. Vad elak jag är. Hoppar inte hans mamma styr det här. Eller är det då? Ska vi slänga in? Ska vi se ett gult hus nu? Gult hus! Gult hus! Jag kan inte äta mer! Jag orkar inte mer. Men jag har en massa kvar. Jag vet inte. Jag är på min första burgare. Det är sten och vatten här. Jag är nervös. Jag är på min första burgare. Jag är redan propp med. Jättebra att ta ut det. Ja, jag måste kunna se brudar. Den Nej, här har jag varit då. Ja, håll utkik efter en thai-restaurang. Åh, oh, herregud. Nej, det är inte alls svart. Men om jag ser en indonesisk, räknas det? Tjärn, spark. Vänta, här är... Kolla gubben! Jag filmar gubben. Nej, han har ju reflekter på däcket. Fan, vad cool gubbe! Kolla gubben! Blondiner såg du eller inte, eller? Där är ett gult hus, här är ett gult hus, men det är ingen thai-restaurang. Ja, vet du det? Jag kameran. Margaretas sommarbutik. Ja, det kul. Fan vad tajt. Vi skulle tummen upp för hamburgare. Det är fan mörkt alltså. Jag orkar typ inte min hamburgare. Du har det. Vill du ha någon burgare eller? Ja, sen. Det finns en kvar till det. Limbo, vi var ner med ruta. Ja, det är sönder utan. Det kom ut en hamburgare. Varför det bara flög ut en hamburgare ur utan? Nej, jag vet inte. Jag har glömt. Det var inte så stort. Nej, jag tror att vi ska kolla vart var. Nu är vi framme. Det ser inte så jävla stort ut av det. Vi är framme i Saga och där kommer en snubbe som joggar. Hej då. Det är säkert mindre än en. Ja, här tror jag vi får parkera. Det kan inte ställa dig så på. Pizza och kebab. Ligger nära och bra man kan. Athena ska då inte en annan jävla skit. Nej, det finns inte. Ja, kan vi inte dra hit Athena? Köper Athena. Blir det mamma sur om jag krockar? Fan vad coolt. Okej, här alltså vi ska gigga. Här ute, ja. Jöps. 200 sittande och vi ska stå. Hur många mer band? Det är bara vi, alltså. Vi drar 200 pers. Det är fett nice. Vi drar mer än 200 pers. Alla är förbrytare och sexualitet. Vi kommer inte ta vilken dörr ska vi ha. Vi tar den som ser mest. Ja, just det där med ett larm på. Det kommer faktiskt jag. Vi får ju tjena här. Men vi får chans, va? Du får inte där inne. Vi har inte larmat. Men vi sitter folk där inne, det är fel. Vad kommer in då? Nej, det är utrymligt. Kalle, skulle du kunna ta det här efter andra matet? Efter andra matet? Ja. De släpper in ja, då. När som helst. Jag blir sad för lång. Det är nästan det jag spelar på. Ja, fan. Underbart. Ah!